years ago, someone told me I should take caution when it comes to love. I did. And you were strong and I was my illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. And now jag kan inte vara nära dig just nu. Jag vill inte vara någons hemlighet. Varför sa du att du inte kände Marcus? Han accepterar mig för den jag är. Som att inte jag gör det eller? Det är du som inte kan acceptera min position. Vem fan jag är, min familj. Nej. Jag kanske inte kan det. Tror du på riktigt att jag ska sitta här och vänta på dig 2 år? Du kunde inte ens vara ärlig med att du skulle neka till vad du är i videon. Mot dig. Du är kungahuset. Simon, jag är inte som dem. Du är exakt som dem. Du är exakt som din mamma. Du säger att du är arg på henne, men du gör exakt samma sak som hon gör. Går du inte ha massa hemligheter och låtsas att du skyddar mig? Fast allt handlar om att du skyddar dig själv i slutändan. Det var jag i videon som läckte förra terminen. Den på mig och Simon.